Okej, Viktor. Nu står vi här på Bilsport Performance and Custom Motor Show. Hur känns det? Ja, det känns väl bra med förutsättningarna vi har haft och så här. Så ja, man får ju vara nöjd ändå med tävlingen även om det inte gick som vi hade planerat. Men ja, åkte ut i 32an, men ja, ny bil, mycket problem. Så får väl ändå vara nöjd. Det är ju Nissan S14 från 94 som jag köpte i oktober och byggt om hela bilen på ja, 5 månader. Och ja, det är motor och växellåda från den gamla bilen, så det har ju ändå funkat vettigt, men vi stöter ju på stora problem med oljetryck eftersom att den är ombyggd från baksump till frontsump motorn och så här för att det skulle passa i bilen. Ja, det var väl det största problemet vi hade innan, så det har inte funnits någon tid till att testa bilen. Så första testet, det var i onsdags, och sen i torsdags var det bara att göra klart sista lasta och köra hit. Så ja, bilen har ju gått typ inte många minuter på ställ, om man säger så. Vad känner du att du ska ta med till nästa deltävling i Karlstad? Ja, det blir nog lite stora ombyggnader av bilen för att få den till att funka och ja, komma tillbaka starkare. Mer träning, sätestid. Precis. Härligt att höra. Vi får önska dig lycka till och se fram emot att se dig på nästa deltävling. Tack så mycket.